Hej allihopa och varmt välkomna tillbaka till min kanal. Jag går i köket igen för att jag ska baka mitt favoritrecept på bananbröd. Som är ett lite hälsosammare recept som jag kommer inte ta credden för det här. För att det inte är mitt recept, utan det är Susanna Backman som har tagit fram det här receptet. Så det vi kommer behöva bland annat är mandelmjöl, kokosmjöl, proteinpulver. Jag använder det här som är från Tyngre, som jag är supernöjd med. Det här är även med smak kanelbulle. I hennes recept ska man ha vanilj tror jag, men man hatar ju inte kanelbulle liksom. Huvudingrediensen är ju såklart bananas. Och här är det viktigt hörni att de är så mogna som möjligt, för då blir brödet mycket sötare. Ägg. Och nu vet jag att folk kommer kommentera att jag har sagt att jag försöker äta veganskt. Och ja, det är exakt så. Jag försöker äta så mycket veganskt som möjligt. Men ibland går det inte. För att det ska vara ägg i bröd oftast. Eller när man bakar. Men jag försöker undvika det som sagt. Vi ska ha valnötter. Som vi kommer smula på brödet innan vi kastar in det i ugnen. Bakpulver. Och. Vi har kanel. Ja, nej, så jag tänker att vi filmar det här och sen får ni hänga med mig idag helt enkelt. Nu blev det här jätterörigt. Jag har ju väldigt svårt att fokusera, plus att jag är jävligt stressad idag. Alltså den här toppen från Stronger. Oh yeah. Den är så jävla snygg. Nu bytte jag helt samtalsämne, men den här förtjänas verkligen att lyftas. För den är så snygg att ha när man tränar, men också nu så här, nu har jag ju typ träningskläder på mig, men alltså lite sportigare outfit så där. Men då ska vi se. Ja, när så jag tänker att vi kör igång. Förresten så måste jag bara säga också, jag har fått några nära vänner som har sagt till angående min senaste video med den Satisfyern. De bara, varför ljuger du? Jag vet inte. Alltså okej, okay. Så här. Jag vet inte om jag typ kände mig lite generad när jag skulle prata om den. Jag har ingen aning. Men precis som jag sa, orgasmgaranti på den lilla rackan. Att jag inte vet vart jag har den, det är en stor myt. Den är på ett säkert ställe. Svaret på frågan är att den används lite för ofta, men jag vågade inte säga det för att jag känner mig som en sexmissbrukare eller någonting. Men där har ni svaret på det. Det var ju tydligen väldigt viktigt att flika in med här, i och med det att jag har sagt att den här kanalen ska vara äkta. Yes, men hörni, vi kör igång med bakningen. Där ser man mig i bakgrunden. Hello, Malin. Jag kommer behöva sticka iväg nu för att jag ska iväg på jobbet eller praktiken och behöver byta om. Varför skulle jag ställa mig och göra bananbröd så här på morgonkvisten? Alltså. Och sen får ni följa med mig hela dagen, för jag har lite små saker som ska fixas så att man är fabulous inför Oslo. Så jag ska göra en spraytan bland annat, jag ska till frisören och lite såna små fix. Så att ni får hänga med mig idag helt enkelt, och det blir säkert skitkul.
Hallå allihopa igen. Jag är på väg till jobbet nu, höll jag på att säga, men praktikplatsen. Men tänkte att ni får väl vara med mig här. Jag börjar bli så himla bekväm med att gå och filma mig själv. Jag bryr mig inte ens att folk glor. Lite kul att folk glor, kan jag känna. Jag har fått en fråga som jag tänkte svara på. Där det var någon som skrev: vad har du gjort? Och att jag bara blir snyggare och snyggare. Och då känner jag så här, till att börja med, tack. Man hatar ju inte att höra att man blir snyggare ju äldre man blir. Jag har alltid haft fillers i mina läppar. Som har blivit, det har blivit lite fel helt enkelt. Så det har blivit lite klumpar och det har typ spridit sig och lagt sig över läppen. Så att jag har haft en så kallad snusläpp. Så jag har helt enkelt tömt mina läppar på allt material. Och jag har faktiskt ett litet klipp när jag var där senast. Så jag tänker att jag kastar in det så får ni se lite hur det såg ut. Men så att det är det jag har gjort. Och för att det har gjort mirakel med mitt ansikte, så får jag bara säga: wow, vad nice. Nu är jag på väg till frisören för att jag ska fixa den här ej existerande frisyren. Det ska bli så skönt. Jag känner mig så jäkla ful i håret just nu, så det är så här. Jag har alltid uppsatt eller så har jag keps på mig. Men jag måste bara berätta en så jävla rolig grej. Idag när jag är på jobbet så ska jag gå på toaletten precis innan jag ska ut på lunch. Så jag sätter mig på toaletten och är superkissnödig. Så att, okej, förlåt för alldeles för mycket information just nu. Men det är bra tryck i den där strålen liksom. Jag sätter mig och kissar och sen så sitter jag och tittar på telefonen medans liksom. Varpå jag känner mig typ så här lite obekväm. Och så kollar jag rakt fram. Men tror ni inte på fan att jag sitter och kissar med öppen dörr? Alltså, den är vidöppen. Den står liksom inte lite på glänt. Utan den är öppen. Så jag, istället för att bara liksom, för det är en jätteliten toalett. Istället för att bara böja mig fram och stänga dörren. Så får jag panik och skriker ut på norrländska, såklart. Jag bara: men herregud, vad håller jag på med? Jag pissar ju med öppen dörr. Så alla kollar ju, eller? Ja, de som var på kontoret. Så att de dog ju i garv. Och jag kommer ju få höra det där resten av min praktik. Åh herregud, alltså jag orkar liksom inte med mig själv. Jag är så okvinnlig och så går jag frågar mig själv liksom bara: varför är jag singel? Ja, vad fan tror du? Alltså det här är verkligen det bästa som finns. Huvudmassage. Om vi visar lite naket så blir det också bra med viewsen. Naked! Naked! Hör du, Gabi? Hör du? Hör du, gumman? Det har varit jävligt bra, du. Eller hur? Tror jag kommer få ligga helgen, eller? Va? Tror jag kommer få ligga helgen? Det tror jag absolut. Nej, men det är så kaos här. Alltså jag är så duktig på att ha god framförhållning med när det kommer till packning och allting. Men nu står jag här i sista sekund och ska packa inför Oslo. Det här är alltså en väska för 2 dagar. Det här är orimligt om ni frjågar mig. Men jag har med mig typ 5 olika outfits för jag är lite osäker på vad jag ska ha med mig. Bland annat en bakis outfit. Väldigt viktigt på söndag när man ska flyga hem. Jag har 3 par skor med mig också. Och sen en liten present till min kompis Emily för att hon har fyllt år. Och jag har inte gett henne någonting än, för att jag inte har träffat henne. Okej, hörni, jag tror att jag är helt klar med packningen nu.
Jag har ingen aning, jag har säkert glömt halva livet. Som vanligt när jag packar. Men vi får hoppas på det bästa. Och i värsta fall så har ju mina kompisar säkert allt det här. Så att då kan jag låna det utav dem. Jag hoppas att ni gillar den här videon. Jag kommer avsluta nu för att Tovelina och Emily kommer vilken sekund som helst. Och då ska vi hoppa in i taxin och ta oss till Arlanda. För att som sagt åka till Oslo. Jag vet inte riktigt vad det har blivit för material till den här videon. Men jag hoppas att det är användbart i alla fall. Men som sagt, nu är jag superstressad. Så jag ska bara dra igen resväskan och ta på mig ytterkläderna och sticka. Jag har för övrigt på mig världens jävla fetaste tisha fries before guys. Ja, det kommer bli en annan vlogg. Eller en Oslo-vlogg helt enkelt. Så att det här blev liksom, ja, det blev vad det blev. Men i alla fall, tack så hemskt mycket för att ni har tittat på den här videon. Jag hoppas ni gillar den. Gör ni det, lämna en tumme upp. Prenumerera och lämna gärna en kommentar. Jag blir så glad när ni gör det och när ni skriver till mig. Och delar på Instagram allt vad ni gör. Ni är fan bäst. Hörrni, vi hörs, puss.